Så under det att ni i publiken funderar på vilka frågor ni vill ställa. Och som sagt, ta mikrofonen så hörs det för de som följer oss via nätet också vad det är för frågor ni har. Så kan väl jag börja med en fråga. Och min första fråga till er då. Finns lite plats här vid bordet också. Det är väl så här. Ett erfarenhetsutbyte. Har ni lärt er något av varandra? Är det någon som har lärt sig något av vad någon annan har sagt här så långt? Är det någon som känner att det här var en liten bra sak? Är det någon, Tony, vill du? Är det något som har trillat ner? Absolut. Och jag tänkte just det som Micke hade sist här. På något sätt med kravställning. Och jag uppfattade det. Det är tre saker. Ni ska fixa det och det och det. Och det förstår alla. Och blir vi bättre som kravställare, då kommer leverantörerna kunna agera och leverera. Så att bollen är mycket hos oss själva. Och det är jättekul. Mm. Och jag gillar Helsingborg. Framförallt det modulära, det här med pusselbitarna. För där är vi nu, från en gemensam miljö som ska passa alla till att man faktiskt är beredd att skapa någonting som man kan bygga och bygga om och bygga och bygga om. Och jag tror att får vi våra chefer att hänga med på det spåret, då är det toppen. Eller våra chefer, eller det är ni då? Marie från Helsingborg, något som du... Överhuvudtaget så tycker jag den här att man kan se att det spelar inte så där jättestor roll vad det står på pusselbitarna, om vi nu pratar pusselbitar, utan att det fungerar utifrån de behov som finns i de olika kommunerna, verksamheterna, friskolorna, stor som liten kommun, stor som liten verksamhet. Att utifrån behov få till lösningar som faktiskt fungerar ute i verksamheten. Mm. Någon mer som vill... Ja, det jag har lärt mig här idag och fått lyssna på de här olika fallen och olika kommunerna är ju helt enkelt att när vi som jobbar med fokus på att verkligen förenkla och förbättra för lärare genom att förse dem med centralt innehåll är ju så stort behovet av att helt enkelt hitta just de här motparterna som ni representerar, eller medparterna, sa det, de här personerna som kan ställa sig upp och i någon slags konsensus säga att ja, men det här ser bra ut, låt oss göra det. Det är oerhört viktigt för en sån aktör som oss på Liber helt enkelt, att vi hittar de personer och de team på kommuner och friskolor som är villiga och inleder en dialog helt enkelt. Det tar mycket kraft för oss att hitta dem. Jag vill bara förtydliga det Nick sa. Alltså, vi på Kunskapsskolan ställer också alltid krav på just skolfederationsinloggning. Det ska vara enkelt. Så när någon ringer mig eller oss och vill erbjuda en tjänst, så en av de första frågorna är ni med i skolfederation? För att då slipper vi liksom en problematik som jag vet finns hos våra användare. Jag vill minnas att det var förra året någon frågade, men var är friskolorna någonstans? Men vad var det fick er att ta steget? Det är ju lite, jag vet inte om det var lärorikt, men jag blev lite chockad över att det inte är fler friskolor ändå som är med i det här. För att det är ju, insteget är ju ganska litet. Så jag vet inte om det är så. Vi hade nog från början någon känsla av att det här är nog bara för kommuner, och det är möjligt att det är fler som känner så. Och att man inte har förstått poängen. Mm. Annars måste jag säga att det som jag tyckte var som jag mest på något sätt reagerade på under dagen här när andra pratade var egentligen publikfrågan, när den lilla men ändå ganska självklara användbarhetsfrågan, att vi tappar kanske lite grann perspektivet på de här sittningarna, åtminstone på själva användningen. Och där var det också väldigt kul att höra om hur ni jobbar med Glerups med personer med autism och liknande problem. Att det perspektivet kanske vi behöver ta med oss mer för att vidareutveckla vad det är vi jobbar med. Jag visade upp här på morgonen bara... Okej, vi har en fråga alldeles strax. Mick dit. Jag visade upp på morgonen här bara en enkät, eller liten fråga vi hade för 2 år sedan. Var kommer vi befinnas om 3 år? Och då så sa 3 stycken att vi kommer nog se att digitala läromedel är allmänt accepterade komplement till traditionella läromedel, och hälften av läromedel och traditionella sa 8 personer. Vad säger ni nu om man ser om samma fråga idag? Var det svårare än vi trodde allt det här med digitala läromedel? Lite svårare. Tony verkar vilja... Jag skulle vända bara på frågan lite, och jag tänker
vadå digitala läromedel? Frågan är väl ändå, hur ska vi stödja lärandet? Va? Kan vi inte, vi kommer förbi denna på något sätt? Så att jag hoppas att vi ska inte prata om detta överhuvudtaget framöver. Va? Okay. Att vi ska vidga greppet, tänker jag. Ja, så precis. Det var, vi tar oss till och vi ställer inte om samma fråga nästa år. Utan vi. Där är ju faktiskt lite spännande att se också det här med vi som jobbar med de här sakerna. Man har länge varit inne på att man vill öka användandet av IT och man ställer krav kring digitala läromedel. Alltså det här att man mer och mer ute i verksamheten ser det här med rätt verktyg till rätt sak. Mm. Där det blir som en naturlig del i det som man faktiskt gör. Och det är någonstans där som målet bör ligga, tycker jag. Kanske inte att allt ska vara digitalt och digitalt hela tiden, utan att vi faktiskt har den fina möjligheten att kunna använda det på ett helt naturligt sätt i det som vi gör i verksamheten. Så att aldrig släppa det fokuset med liksom helheten och det perspektivet, tycker jag är viktigt. Vi hade en publikfråga. Den fundering jag har så är att självfallet är jag väldigt förtjust i att standardisera och göra saker och ting lättare. Men mycket ute i skolorna har vi applikationer som är för begränsad publik, så att säga, för ett begränsat antal elever som har svårt att anpassa sina applikationer för den standard som är. Vilket jag tycker är tråkigt, för ofta bra applikationer. Och då funderar jag på när vi jobbar på det sätt vi har, molnbaserat, Skolfederationen, allt vad det är, så är det inte en risk att vissa applikationer där företagen är för små för att klara av utvecklingen. Hur kan man hjälpa till med det? Är det bara ett företagsfråga för de som äger den applikationen? Små leverantörer, var det det som var? Det är det som det gäller. Ja, hur hjälper vi små leverantörer? Jag vet inte om någon här nu har ett svar, annars så kommer vi tillbaka till den frågan från den här danska resan. Är det någon som vill kommentera det på en gång? Finns något? Annars skulle jag vilja vänta med den frågan till eftermiddagen då. Här har vi en liten leverantör som räcker upp handen. Okej, okay, ganska. Nej, en stor leverantör. En bra leverantör. Pratar du? Ja, jag kan ju få, vi får Martin Tiber från Invigos. Vi är fortfarande en liten leverantör, så det köper jag. Följa upp standardisering. Vi har ju en del val att göra då. Ska vi till exempel bygga egna elevregister i våran mjukvara? Eller ska vi jobba med en federerad lösning och gå mot någon form av standardiserad lösning som huvudmännen redan har på plats? Då tyckte jag var en väldigt fin bild här från Academedia om att ju närmare den pedagogiska verksamheten man är, desto större frihet. Ja, tyckte jag verkade väldigt genomtänkt. Och då undrar jag, ni andra huvudmän, tänker ni på samma sätt? Eller har ni ett annat tänk? Allt ska vara standardiserat eller inget ska vara standardiserat? I Sandviken, där hade vi en standard som lösningen för att kunna leverera. Och nu när vi har en standardlösning, då måste vi kunna öppna upp. Så det arbetet som vi gör nu, det är att när vi vet att alla har tillgång till kraftfulla verktyg, då kan vi börja diskutera och öppna nya vägar. Så att jag hoppas nu att standardlösningen var liksom för att få ut lastbilarna med datorer bara. Och nu kan vi börja jobba pedagogiskt på ett mer effektivt vis. Jag tänker så här. När det gäller det, till exempel de mindre leverantörerna. Från centralt håll så tror jag aldrig man ska hindra. Alltså det ligger ju på pedagognivå. Vilket behov har jag i den här elevgruppen? Att beställa den typ av läromedel och stöd för min verksamhet som jag behöver. Men det innebär ju inte att man inte kan använda det. Det är inte så i Helsingborg att man inte får använda produkter där man inte är ansluten till Skolfederationen. Men vill man kunna nå det på samma ställe där man når de andra sakerna med din inloggning, då finns det inget alternativ. Men det är aldrig någon som centralt hos oss i alla fall går ut och säger att tyvärr, det här kan du inte få lov att köpa, utan det väljer de själva. Eftersom det fortfarande är så att läromedelsinköp ligger på arbetslagsnivå och pedagognivå ute på skolorna. Mitt tillägg till kommentaren från dig är att hos oss är det precis samma sak. Så att det är någonstans pedagogerna och skolorna lokalt som vet vilka verktyg de behöver. Sen kommer oftast frågorna tillbaka upp till oss centralt.
Om man till exempel, någon har knackat på så säger man, kan vi tänka oss att köpa in det här? Hur tittar ni på det? Då försöker vi titta på hur det stora perspektivet. Är det ett verktyg eller ett innehåll som når många av våra elever? Och i sådana fall, hur kan vi då så att säga, få ut det på en bred front? Men fortfarande är det som så att vill en liten skola hos oss köpa ett speciellt verktyg så är det absolut inga problem. Jag skulle bara vilja lägga till där på din fråga du sa, ska vi bygga in ett elevregister och sådana saker, så är det en sak jag har sett hos många riktigt små leverantörer, kanske en, två, tre manna företag, så där att man kanske ger sig på sådana saker som blir ett problem ur personuppgiftslagens perspektiv, inte minst när det gäller appar då, som vi kommer att komma in på mer, men det där är ju en liten farlig grej om man börjar tänka att man ska lagra för mycket data om man samtidigt inte är stor nog att kunna hantera det på ett liksom tillräckligt säkert sätt. Mm. Bra, vi hade en ny fråga här borta. Kan vi få... Det var här. Ja, ursäkta, då tar vi det sen. Vi pratar ju ganska mycket om enkel inloggning och så ska man kunna nå de här olika systemen. Men om man tar det ett steg längre, är det någon av er kommuner eller uppköpare som har ställt krav eller haft förfrågningar om att man även ska kunna utbyta information mellan de olika applikationerna i systemen som ni använder? Och om ni i så fall har haft det, hur har tillverkarna eller leverantörerna i så fall ställt sig till den typen av frågor? Ja, vi gör det ju tämligen mycket i och med att vi har den här liksom pussel eller navtänket eller vad vi ska kalla det. Och det har ju givetvis varit, det är olika leverantörer. Jag ser en förändring där man är allt öppnare, men det har ju initialt så är det många som har sagt att ja, men vi är ju systemet som löser alla era behov. Så att det här behövs ju inte. Och där kan jag väl säga att det finns tämligen stora leverantörer, för att vara nu i Sverige, skolvärlden, som fortfarande är ganska kinkiga där, och de leverantörerna får nog svårt att sälja till oss på sikt, eller redan nu till och med. Jag så här också. Man får ju aldrig sluta ha visioner och drömmar om hur saker och ting skulle kunna fungera. För då hamnar vi ju tråkigt. Jag tänker lite grann att det här som är skolportalen idag. Tänk om man kunde göra så att man kan få personinformation eller aktuell information från de olika systemen. Att genereras upp på någon typ av startsida. Då börjar vi prata personalisering på riktigt. Så att jag menar, där det hade ju varit en optimal lösning, och givetvis finns det sådana tankar. Det tror jag inte bara i Helsingborg, utan det är nog generellt att önska kostar ju ingenting, så det fortsätter vi att göra. Mm. Okej, okay, nu är det din tur. Snart. Om det... Snart, hörs jag. Fredrik Kannebäck heter jag. Jo, de släppte internetstatistik.se idag, och där står det att ungdomarna har till... förlåt. I alla åldrar är det färre ungdomar än tidigare år som har tillgång till en egen dator. Och ni pratar ju plattformsoberoende, men jag har inte sett någon som har representerat på en surfplatta, en telefon. Och den målgruppen som ni primärt riktar er till allihopa är ju en målgrupp som är då barn och elever. Som är i arbetslivet om 5-20 år. Som förmodligen kommer att sitta med en smartphone. Hur tacklar ni det att... själva datorn minskar använda, men surfplattor och smarta mobiltelefoner då kommer öka? Tony. Fantastisk fråga. Självklart. Hur ser det ut i Botkyrka? Vi har 12 högstadieskolor. När vi köpte en digital enhet till dem nu till skolstart, 8 av dem kör på iPads. Så ser det ut såklart. Va? Och självklart ställer det krav på oss att vi har tänkt att vi har en lärportal som funkar på detta. Att vår digital lärm, för det är precis så det är. Och en av de frågorna vi ställer oss i Botkyrka, självklart måste vi tänka, hur ska vi hjälpa våra pedagoger och skolledare? Men vem är den viktigaste målgruppen? Ja, det är eleverna såklart. Hur lever eleverna? Hur lever barnen? Det är dem vi ska möta. Och då är din fråga jätteviktigt. Och apropå det här med mobiltelefoner. Det finns stora delar av världen som använder mobiltelefoner. Som är en liten dator till att göra fantastiska saker. Bland annat i Zambia. Men här säger vi, stäng av mobilen, nu ska ni lära er något. Och, ni har hört det förut va? Men allvarligt talat, det visar en enorm brist på
omvärldsbevakning. För så ser faktiskt inte världen ut. Mobiltelefoner, den ökar möjligheter till tillgänglighet, demokrati, genusfrågor, alla de här stora frågor. Och det händer massor i världen. Och det är därför Botchek håller på att förbereda ett besök till Singapore, som är duktig på de här sakerna. Ja, tack. Ja, tack. Våra läromedels... Jag vill bara säga en sak, och det, eller jag har mycket att säga, men vi har ju, våra användare kräver ju att våra grejer fungerar på deras mobiltelefoner. Och vi har ju också bring your own device som policy. Våra elever får använda precis vilka system de vill ha. Men utöver det så får de ju centralt varsin Chromebook. Men det ställer enorma krav på att våra system, våran plattform funkar mobiler. Och när jag är ute på skolorna, då sitter alla elever med mobiler. Och vi har kommit att ta ett stort jobb i år för att faktiskt se till att nästa läsår så ska det vara riktigt, riktigt plattformsoberoende. Och det ställer krav på mycket av innehåll som kanske ligger i flash-format, alltså gammalt format som inte funkar, iPhone etc. Så det är ett stort jobb att göra. Det ställer krav på tjänsteleverantörerna, så att jag ser att Glerups vill säga någonting. Ja, ja, jag skulle vilja tillägga här, alltså, när vi utvecklar våra interaktiva böcker så är ju det första frågan vi ställer oss är att det ska vara plattformsoberoende. Inget snack, där gör vi aldrig avkall. Någon sa någon gång, det som inte finns i mobilen, det finns inte. Eleverna är uppkopplade med sin mobil, sin iPad och sin dator. Vi måste nå dem på alla kanaler. Så det är ju självklart. Jag vill också ta chansen och naturligtvis berätta att vi på Liber också ser att det är innehållet. Vi har märkt i många olika sammanhang, inte minst samarbetet med Kunskapsskolan, att det innehåll som finns i olika förpackningar, ibland är det i bok, men det är också ibland i lärarhandledningar, där det finns olika material som är väl så värdefullt som för lärare, så är det oerhört angeläget och spar mycket tid och i bästa fall förbättrar elevernas resultat. Så vår utmaning som vi jobbar med är ju att säkerställa att innehållet i sig själv inte är för förpackat i en viss bok eller i en annan förpackning, utan på sikt förstås kan vara i telefonen och i iPads. Det kan de allra flesta tjänster idag. Men det är också så, hörni, ungefär som Tony säger, att vi är ganska säkra på att det kommer device som vi inte känner till idag. Och de måste vi också se till att kunna förse med innehåll. Därför att vi kan inte bygga om innehållet varje gång. Det är den största utmaningen, att försöka komma ifrån att bygga om innehållet för ett speciellt device eller en speciellt utformning helt enkelt. Mm. Okej, okay, så ingen vill förneka utvecklingen åt det hållet i alla fall. Så att... vi ska strax runda av för lunch, men först har Lennart en fråga, och det finns någon fråga till så tror jag vi hinner med det, men sen är det nog dags för lunch. Ja, jag vill börja med att tacka för alla trevliga bra saker ni har sagt. Det är en grej jag sitter och funderar på bara. Ni har snuddat vid det några gånger. Ibland så kommer vi i läget där vi inte räcker med ID och passord, utan vi måste köra någon typ av tvåstegsautentisering. Vi använder känsliga uppgifter. Hur gör ni de fallen? Det vore kul att få en liten belysning. Mm. Är det någon som känner sig, det är skolhuvudmannafråga snarast, är det, har ni kommit? Tvåfaktorsinloggning med e-legitimation, kortläsare i några fall. Mm. Vi funderar väl på om vi kan i viss mån låta enheter vara den andra faktorn, det är viss typ av inloggning. Det är väl de tre lösningar, jag tror nu måste titta på Rolf och hoppas att han nickar. Stämmer det? Säg nicka bara Rolf. Är det all personal eller det är bara personal du pratar om? Nej, personal, föräldrar. Mm. Eller vårdnadshavare, så ska jag säga. Det är väldigt sällsynt att våra elever behöver tvåfaktorsinloggning. Ja, vi jobbar väl ungefär likadant. Vi har en infrastruktur som hänger på federeringsinloggningar, både skolfederation och inloggningar på andra sätt. Så exempelvis till Unicum, så även om det inte är driftsats, så har vi byggt en samlinloggning innan de var färdiga med, eller de har byggt en samlinloggning som vi då helt enkelt hakar på. Så det är en fördel även där med federering, att det gör det lättare att haka på en infrastruktur för alla möjliga typer av tvåfaktorsautentisering. Mm. Var det svar på frågan, Lennart? Ser du ett problem som kommer med nya krav på? Mm. Ja, vår omvärld är ju inte lika snäll jämta, så att det är därför jag funderar på vad som kommer att ske alltså inom Europa och vilka krav man kommer att ställa på det här. Vi i Sverige är ju rätt
vidsynta egentligen, va? Även om man inte alltid säger det om Datainspektionen. Men det finns ju alltså väldigt tydliga krav. Vi fixar nog det här med mobilt ID till exempel, tycker jag funkar klokrent. Va? Men ja, frågan behöver man penetrera och se vad som händer på EU-nivå. Den finns kvar för oss att jobba vidare med. Okej, sista chansen innan lunch. Eller ska vi säga att vi rundar av. Vi tackar våra fantastiska skolhuvudmän för att de har velat dela med oss.